Gustafsson i Halmstad bollklubb, och när jag träffade honom så undrade jag vad Halmstad har lagt fokus på under uppehållet. Dels att bibehålla ett kompakt försvarsspel, att bli bättre med bollen och att få tydliga linjer i vårt passningsspel. I det pressade läge ni är så säljer klubben Emil Salomonsson. Hur har du och laget reagerat på det? Det är klart att det är en tuff situation som vi redan är i, och det blir ännu tuffare när vi tappar spelare som tillhör det laget. Samtidigt som vi är säkra på att vi ser det som en utmaning, alla spelare också. För att det kommer någon annan som kommer att få möjligheten att visa upp sig på den positionen som Emil hade. På vilket sätt har du tänkt att ni ska besegra Gävle idag? Med ett tålmodigt försvarsspel. Och också tålmodigt anfallsspel. Vi ska försöka ta oss in emellan deras lagdelar och därigenom slå ut dem och vinna matchen. Är det sista chansen? Det har man ju sagt sedan omgång 15, så det vet jag inte om jag ska säga att det är.